Walker, därefter nummer 12 Lady Hugo Gull, 5 Silva Tilly och så vidare. Och här är loppets favorit, nummer 2 Jane Walker. Läcker värmländska efter den fina hingsten McDonife, körs av blå och röd kusk Peter Sederin. Det är ett unghästlopp det här, treåriga ston, 2140 meter, kommandoorden är igång. Och de är iväg. Starten har gått och två hästar galopperar. Vi har galopp för nummer 3, Chloe Kim. Galopp också för 12, Lady Hugo Gull. Och galopp för 1, Mings Axelina. Tre stycken av de treåriga storna har gjort bort sig. Den tidiga ledaren är 6, Persos Ramona med lille Daniel Olsson. Fram utvändigt i andra spår så är det också galopp för Örjan Kihlströms styrning i loppet. Det är nummer 7, Scarborough Fair som gör bort sig. Var på väg att säga att 5 Silva Tilly snabbt var framme som andra häst och favoriten 2 Jane Walker har glidit igenom perfekt från start och nu är han på väg i spåren. Peter Sederin ser att hästar är på väg bakifrån samtidigt som 6 Persos Ramona passerar första 500 meterna på drygt 1.20. Hastig attack då från en osäker häst som har travat felfritt idag och nu garanterat blir svårslagen. Det är 11 Buttercup Hamlet och Per-Erik Pettersson som har tagit över ledningen. Den blir svår för favoriten Uno. Ja, Jane Walker såg jag på Solvalla i augusti. Då vann hon faktiskt ifrån positionen utanpå ledaren. Så att man ska inte vara säker, hon kanske trivs där. Tredje hans favorit är nummer 11, Buttercup Hamlet, som står i toton här i 3,70, 37 kronor tillbaka per satsare 10. Har nu 2 Jane Walker utvändigt när man passerar varvet där. Och min klocka visar på 1,19, underkant 1,19 och 18,9 för att vara exakt. Det här är ju väldigt unga hästar och man vet ju inte vad en sån här rusning kostar som Buttercup Hamlet fick fram till spetsen. 900 meters pålen passeras, hästarna är på väg hem med 11 Buttercup Hamlet i ledningen, utvändigt favoriten 2 Jane Walker. I ryggen på ledaren tassar 6-åtsare nummer 6 Persos Ramona som utvändigt har 20-åtsare nummer 4 Smoking Amy Star, vid kusk Jim Frick. Så ser det ut när de är ute på långsidan. Tror förstås att det blir svårt att komma till rätta med de två första hästarna där nu. Nummer 11, Buttercup Hamlet, drar stenhårt. Jane Walker hänger kvar där ute, har absolut inte gett upp. Man passerar 500 meters pålen och är på väg in i kurvan. Vem vinner du nu? Ja, det ser ut som Buttercup Hamlet just nu. På väg i spåren har vi också nummer 10, Sweet and Fast, men tempot är knallhårt. Per-Erik Pettersson har satt sig till rätta där framme, kör vad det går, så kryper Peter Sederin ner i ryggen med Jane Walker för att spara krafter, kanske spara till en slutstöt. Upploppsklockan har ringt för 11 Buttercup Hamlet som har allting under kontroll just nu. Hon bara sprintar undan den här snabba tjejen. Hon har travat felfritt nu och visar hon hela sitt register. Jane Walker jobbar på för att klara andra platsen. Det får hon svårt med, men segern den är helt klar. Den går till nummer 11, Buttercup Hamlet, Per-Erik Pettersson. Så nummer 12, Coco Beach, som körs av Stig H. Johansson. Ja, Coco Beach som ju kommer tillbaka, gör sin första start efter ett års vila. Inte överraskande galopperar nummer 3, Classic Drood, direkt från starten. Hästen har aldrig travat felfritt i sin karriär hittills. Snabb från springspår, nummer 7 Peter Tuffing som dök till ledningen före nummer 2 Multitude. Upp där utvändigt nummer 6 Recall Reel, röd kusk Lennart Eriksson, hästen tränas av Stig H. Johansson. I ryggen där hittar vi också nummer 1 Isola Hornline. Favoriten har ännu inte blandats i det hela av naturliga skäl, de har alltså 20 meters tillägg, utan det är 7 Peter Tuffing, en 55-åtsare som kommer upp till första 500 meterna på 1.19 blankt. Ja, Konatorite har Frick tagit väldigt långt ifrån start och den hamnar nu, vad kan det bli, 50 par utvändigt tror jag. Det är ingen fara än så länge tycker jag för både Konatorite som är en fin treåring som har gjort det väldigt bra i början på sin karriär. Är starka och rejäla. Ser att Stig Johansson har kört nummer 12 Coco Beach försiktigt, har lagt ner sin häst på innerspår. Inga rörelser i fältet när man kommer upp till 1200 meters passeringen. Man är på väg upp mot första varvet. Då sänder Jim Frick iväg nummer 14 Konatorite. Här kommer han. Ja, de har hållit 19 tempo ungefär här och kanske rent av 20 tempo. Och det är klart att han måste attackera för att annars blir det för långt fram när det går fort.
en 20,5 första varvet. Såg i en frick, han var inte nöjd med tempot. Samtidigt noterade jag en galopp för nummer 10 Amalia Shot varvet från mål. Kommer ut på slutrundan med 55 oddsaren 7 Peter Tuffing nu tillsammans med 14 Conator IT. Där bakom smyger 76 oddsaren 2 Multitude tillsammans med 13 oddsaren 6 Rekal Ril. Invändigt är också Isola Hornline. Ut på sista långsidan. Vi ser också i bild nummer 4 Bertillo, en knapp 50 år. Så det är bara överraskningar runt favoriten 14 Conator IT. Stig Johansson i högerkanten på bild, instängd med nummer 12 Coco Beach. Han är helt utnämnad åt omständigheterna, måste ha tur för att komma fram. Ja, det börjar väl på att vara för långt fram för Stig också, tror jag. Det är 20-25 meter fram. Första attacken kom från gul kust. Det var Fredrik Larsson som sände iväg nummer 15 Prince Coach. Men nu är det full fart på dem där framme. 14 Conator IT är tuff. Han maler på utvändigt om Peter Tuffing som leder när upploppsklockan ringer. Ut i banan har också vikits ut 6 Rekal Ril. Ännu längre ut har då Johnny Jönsson hittat frist på med Isola Hornline. 14 Conator IT, men så kommer dykan här. 15 oddsaren 1 Isola Hornline. 14 Conator IT har problem. Det är 1 Isola Hornline som ställer till med kvällens första riktiga överraskningar. Johnny Jönsson heter kusken. Isola Rival Damkjær i de tre senaste starterna. Hon har inte varit så långt efter, så att det här gänget ska hon ju kunna slå normalt sett. De är iväg och alla travar. Baroness Cash kördes på säkerhet från början av Hans-Ove Sundberg som tog sin häst felfritt från start. Snabb första biten, 2 Harpo Håleryd som dyker till ledningen före 1 Don Vincitore. Ut i banan kommer farande nummer 7 Endless Vacation som är en tuff herre som tål att gå hela vägen. Där smyger också ut i perfekt position nummer 8 Dunder Karsk, 4 år gammal, körs av Stig och Johansson. Där kommer han att få en fin löpning, tror jag. Ja, Dunder Karsk kan ju möjligen vara ett motbud här. Han värmde väldigt bra idag och Stigo körde mycket kraftigt med honom i värmningen också, vilket är lite ovanligt. Nummer 2 Harpo Håleryd sprintar undan på snabba fötter där framme, passerar 500 meter på 1.16 blankt. Då ser jag i kön att Hans-Ove Sundberg redan nu sänder iväg härliga Baroness Cash som kommer farande i mycket hårt tempo. Kommer säkert att fångas upp av 2 Harpo Håleryd med i spåren också. Nummer 14 Mirak Nygranne. Båda tilläggshästarna alltså på gång här nu. Vad Mirak Nygranne ska ta vägen vet jag inte. Han kommer att få gå lång väg i tredje spår. Ja, Hans-Ove gled ner där med Baroness Karsk och la sig stilla. Jag tror att om man möjligen hade fortsatt, kanske han hade fått spetsen, man vet inte. Det tror inte jag, Uno, därför att Harpo Håleryd tillhör också de mera betrodda. Harpo Håleryd nummer 2 som passerar 1000 meter på 1.17,2. Får vi se om Hans-Ove Sundberg väljer att släppa ner 14 Mirak Nygran. De har bara ett varv kvar. Det är en av de värsta konkurrenterna till Baroness Karsk som kommer här, och mycket riktigt så svarade Sundberg ut Kalmariten Börje Johansson som då får ett verkligt tufft lopp med 14 Mirak Nygran. Tufft tempo när hästarna ute på sista långsidan, snart 700 meter kvar hem. 2 Harpo Håleryd, en 8-oddsare drygt, ser ju lysande ut där framme. 1 Don Vincitore hänger med i ryggen. Baroness Karsk plågas där utvändigt. I ryggen på Baroness Karsk sitter den häst som kan vinna. Det är nummer 7 Endless Vacation. Intressant utveckling på loppet, Uno. Ja, Hans-Ove har ju inte alls kört till med Baroness Karsk. Får se vad hon kan när han väl sätter fart på henne. Vi konstaterar också att som tredje på innerspår sitter blå kusk Torbjörn Jansson med nummer 9 Farm Cheeker One. Där är de med chans. Per Fromell med nummer 2 Harpo Håleryd tar chansen där fram och rycker undan. Baroness Karsk är slagen, Endless Vacation tvingas ut i tredje spår. 1 Don Vincitore kan inte. Här kommer 2 Harpo Håleryd som har ryckt åt sig flera längder, ska han hålla. Per Fromell har tagit en chans. 9 Farm Cheeker One har letat sig ut och kommer med en vansinnig spurt. 2 Harpo Håleryd är trött, 9 Farm Cheeker One närmar sig. Här kommer en ny jätteskräll, en 23-oddsare på väg mot mål. 9 Farm Cheeker One, Torbjörn Jansson. En häst till är mycket sträckad i loppet. Honom hittar ni med 20 meters tillägg. Han heter Magic's Fighter L och har nummer 14. Körs av Stig H. Johansson. Ser ni här, elegant fyraåring som har varit med och försökt kvala till de stora fyraåringsloppen. Möter på pappret lite sämre motstånd idag. Startkommandorna är igång. Och de är iväg. 6 Best Call från springspår brakar rätt igenom från start och tar hand om ledningen lekande lätt. Vi noterade galopp för bland annat nummer 5 Bellman Pride. Och där galopperar favoriten nummer 6 Best Call.
Mycket märkligt för den ganska travsäkra herre slungar sig i galopp när han redan hade avgjort det hela och var i ledningen. Överlåter då ledningen till nummer ett, Sobel Ås på gång i spåren. Galopp också för tre, Always a Crown. Sen säger jag samtidigt som jag nämnde att sju Kasper Elo med Hans-Över Sundberg var på gång i spåren. Glider fram utvändigt om ledaren och blir skittande där. Medan ledaren kommer upp till första 500 meterna där. Och klockan, min klocka i alla fall, visar på lite underkant 1.20. Och nu går Stig och Johansson till. Han hamnar alltså tredje par utvändigt och attackerar nu och tar spetsen. Det är en mycket oväntad utveckling. Vem skulle tro att han tog spetsen med nummer 14 Magic Fighter L så här tidigt i loppet? Mycket stökig inledning på det loppet, där vi också har noterat galopp för nummer 4 Spinny Bell som är helt borta. Många starka hästar i det loppet. Jag ser att Kurt Rabe har lyft ut nummer 10 Rocky Kim i banan. Det är den hästen som kommer tuffan i tredje spår. Där framme 14 Magic Fighter L som kommer upp till första varvet där. Och min klocka stannar för den hästen på lite underkant 1.19. Tiden ni ser i rutan 1.20,7. Den är tagen på nummer 1 Sobel Ås. Ja, man får väl nästan tro nu. Jag tycker att Magic Fighter L nu har fått bestämma en bra bit i ganska moderat tempo, så att det kanske är en bra chans att han vinner det här. Två Diamond Vision slungar sig oväntat i galopp. Många galopper här i loppet när den återstår 1300 meter. Andrahandsfavoriten 14 Magic Fighter L i ledningen har i sin rygg nummer 1 Sobel Ås. Där i tredje spår kommer då nummer 10 Rocky Kim tuffande. Utvändigt om ledaren hänger 9 Snack Jack som i sin rygg har röd kusk Hans-Över Sundberg, 7 Kasper Elo. Invändigt som trea på innerspår hittar vi nummer 8 Lord Forest. Utvändigt är gul röd kusk, det är Fredrik Larsson med 13 PVG. Bakom Fredrik Larsson näst sist i bild, utvändigt sitter 11 Flack LG med Håkan Lindqvist. Invändigt om Flack LG nummer 12 Rival Courage. Då har ni alla de felfria i alla fall i bilen när hästarna ger sig ut på sista långsidan. Och mycket talar för att 14 Magic Fighter L kommer att vinna loppet, eller vad säger du nu? Ja, han travar ju inte alldeles hundra, men vi får se vad som händer. Han har i varje fall fått bestämma länge här nu och det ska vi kunna gå vägen. Magic Fighter L som var med i derbyt semifinaler tog sig inte till derbyfinalen, försökte sen kvala in till Europa-derbyt och då mötte han hästar som Goodness Gold och grabbarna och det var för tufft. Men nu möter han överkomligt motstånd och Stig H lämnar ingenting åt slumpen. Han har gasat på genom sista kurvan. Det är många längder ner till de andra. Långt ut i banan ser jag att nummer 11 Flack LG försöker ett angrepp, men det är ju 30-40 meter fram till 14 Magic Fighter L som hyllas av upploppsklockan här när han kommer in på upploppet. Stig H vänder sig om lite oro roligt och kikar över axeln, men det är klart han är fullständigt suverän. Nummer 14, Magic Fighter L, lugnar många som är med på sina kuponger genom att greja till slut en någorlunda väntad seger. Nummer 14, Magic Fighter L med champion Stig H. Johansson. Bingolotto hästen 4 Jamaica Sund som kan ge Eva Johansson från Tyringen 95 000 kronor. Jamaica Sund som på V5 betalar 186 000 kronor. Startkommandorna är igång och de är iväg. Starten har gått och vi har en galopp från start för en av de betrodda nummer 1 Peace Eagle som slungar sig galopp. Och titta Uno, så bra Kjelle Brandt lotsade 4 Jamaica Sund från start. Hon tog ledningen direkt, kommer att ta emot utvändigt attackerande 7 Claudius Anies. För nu släpper väl inte Brandt, va? Eller gör han det? Jo, det verkar som han gör det. Han tar upp. Han valde att släppa till 7 Claudius Anies, favoriten som Roger Malmqvist där har placerat i ledningen. Men 4 Jamaica Sund får en bra position i ryggen och det här var en fantastiskt lycklig början på loppet. Ledaren kommer upp till första 500 meterna på 1.14,2. Det är en blixtrande öppning faktiskt. I senaste starten så var Jamaica Sund ute och hade då precis den här positionen. Då tröttnade ledaren och Jamaica Sund drogs bakåt. Men den här ledaren, nummer 7, Claudius Anies, ska väl inte tröttna? De är ute på sista rundan, mindre än 900 meter kvar. 7 Claudius Anies, 56 000 kronor på 5 rätt, leder med Bingolotto hästen 4 Jamaica Sund i ryggen. Upp utvändigt glider nummer 3 Princess Trotter, 155 000 kronor på 5 rätt. Vi kommer upp till varvningen, passerar snart 1000 meter där på 1.16,1. Fortsatt absolut knallhårt tempo. Det kan ju hända att Jamaica Sund faktiskt snart får en lucka. Det ser nästan så ut. Nej, inte.
I andra par utvändigt, som andra häst i andra spår, sitter 5 Rikstens Ajax, 3,1 miljoner kronor. Då i sista kurvan blir det nytt ryck på tillställningen. 7 Claudius Anéas är lysande ut. 3 Princess Trotter går vad hon kan. 4 Jamaica Sund har krafter kvar, men ska hon få lucka. På gång i spåren också 9 Charles Dickens. Upploppsklockan ringer och kommer de från alla håll. 7 Claudius Anéas drar undan. 4 Jamaica Sund får ju ingen lucka, Eva. Fortfarande instängd. 7 Claudius Anéas jobbas på. Han drar undan man kan. Roger Malmqvist, Jamaica Sund kommer att bli 2, tror jag. 7 Claudius Anéas avslutar V5-an. Jamaica Sund blir 2, och det är hyggligt det för Eva Johansson. Men Claudius Anéas ger 56 000 kronor på 5 rätt. 7 han vann, men han var 2.